Jeigu 3.04, epilon potitus en cronor merentes ad centol percent, skeletalas efter ett år, oj vad mycket är det? 12% är väldigt mycket. Ja, kanske inte om man har bara 10 000, men ändå. Hur stor blir räntan? Vilket belopp ska man betala tillbaka? Så har man offers nu då. Så ska vi ha ränta. Ränta är lika med kapitalet då, som är 10 000. Multiplicera med kronor, skriver jag också kanske. Multiplicera med räntesatsen som är 0,12. Alltså 12% är 0,12. Så får vi, jag tar den här. Så 12 multiplicera med 100 är 1200. Så kronor. B. Räntesatsen. Vilket belopp ska man betala tillbaka? Så har vi, man måste betala även lånet plus räntan. Så är det. Så får man 11 200 kronor.